behövande plats, specifik vagn med avgångstid. Ja, då tar vi det allesammans och välkomna ombord till detta SF-antal 534 som ska ta oss upp mot Stockholm. I Stockholm så har vi en beräknad ankomsttid till 15:34. Vi har en bistro med oss och den här kommer att öppnas efter avgången Malmö om cirka 45 minuter. Så var bistronen öppnas alltså i Sverige efter avgången Malmö om cirka 45 minuter. Och då kommer även lite mer information om tåget. Har ni frågor innan dess så tveka att ta kontakt med någon av oss som tjänstgör på. Vi önskar en trevlig och behaglig resa. Ladies and gentlemen, welcome on board this SD service at number 534 bound for Stockholm. Our estimated arrival time in Stockholm is 3:34. Obviously, it's located in car number 4, and it will be open in Sweden after departure Malmö in about 45 minutes. So the bistro is now closed and will be open after departure Malmö in about 45 minutes. And more information about the train is also coming after departure Malmö. Have you questions before? Don't hesitate to contact any member of the train crew. We wish you a pleasant journey.
Copenhagen Central Station.